Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen. För att byta kilare och fläkt på din Lenovo Legion 5 Pro börjar vi med att stänga datorn och koppla ur strömkabeln. Se till att du har en ren arbetsyta och alla nödvändiga verktyg till hands. Du kommer att behöva en stjärnskruvmejsel, en liten platt skruvmejsel, en pincett och eventuellt termisk pasta för att applicera på den nya kilaren. Börja med att ta bort baksidan av laptopen. Det finns flera skruvar på undersidan som måste tas bort. Kom ihåg var varje skruv sitter för att lätt kunna återmontera dem senare. Använd en stjärnskruvmejsel och skruva försiktigt loss skruvarna. Om du har problem med att få loss bakstycket kan du använda den platta skruvmejseln för att försiktigt bända upp det. När baksidan är av kan vi se de interna komponenterna. Identifiera kilaren och fläkten. Innan du tar bort dem, se till att koppla bort fläktens kablar från moderkortet. Nu är det dags att ta bort den gamla kilaren. Den är oftast fäst med skruvar, så se till att använda rätt storlek på skruvmejseln. När skruvarna är borttagna kan du försiktigt lyfta bort kilaren. Var försiktig så att du inte skadar andra komponenter i processen. Innan vi installerar den nya kilaren är det viktigt att rengöra området där den gamla kilaren satt. Använd en ren trasa och eventuellt lite alkohol för att ta bort gammal termisk pasta. Detta steg är avgörande för att säkerställa en bra värmeöverföring. Nu applicera en liten mängd ny termisk pasta på den nya kilaren. Det behövs bara en liten mängd, ungefär storleken av ett ärta. Sätt sedan tillbaka kilaren på sin plats och skruva fast den igen. När kilaren är på plats kan vi återansluta fläktens kablar. Kontrollera att alla anslutningar sitter ordentligt. Om du tycker att detta verkar svårt, kom ihåg att vi erbjuder professionell diagnos utan förbindelser och upphämtning och leverans hem till dig. Inga samtal, inga resor behövs, vi gör det enkelt för dig. Slutligen, sätt tillbaka baksidan på laptopen och skruva fast den igen. Se till att alla skruvar sitter ordentligt. Nu är din Lenovo Legion 5 Pro redo att användas med en ny, fräsch kilare och fläkt. Om du har några frågor eller behöver hjälp, tveka inte att kontakta oss för en offert innan reparation. Tack för att du tittade! Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen.